Så jag tänker att vi hoppar in på huvudämnet direkt. Det gör vi rätt. Och huvudämnet är då alltså utbildningsmaterial för den svenska gymnasieskolan från Utbildningsradion. I torsdags tittade vi på en film som har rört upp känslor i Ungern, för då handlade det om EUs demokrati nominellt, men det handlade bara mest om att prata skit om Ungern. Och då såg vi att det finns en till del utav detta utbildningsmaterial som handlar om flyktingpolitiken, flyktingar. Mm. Och det känner vi att asylpolitiken, tror jag att de kallar det för. Det här känner vi att det här bör vi kolla in. Det känns som att det ligger inom vår sfär, det här vi brukar prata om. Ja, hyfsat. Ganska aktuellt också. Ja, varför är det aktuellt? Ja, men alltså vi pratade ju igår. Och flyktingkrisen var 2015, Magnus. Ja, fast det är en ny. Det har kommit en till nu. Och vi pratade om det igår. Tog upp det här med Lampedusa och vad som hände där just nu. Så då kan det vara bättre att titta då. Så om man säger då 2015 så hade vi den här stora invasionen. Och sen 2019 gjorde man det här utbildningsmaterialet. Nu är det 2023. Vi konstaterade ju igår att EU inte har lärt sig något. Man sa efter 2015 att nu jäklar ska vi få saker på plats så att vi kan undvika detta. Van der Leyen var i Italien igår och presenterade en lista på hur man skulle placera ut de här människorna i Europa. Då. Så att, nej, men det är därför är det högintressant att se hur man... Alltså, vad var det som krattade manegen för det här? Bland annat Utbildningsradions program. Men det är ju inte bara en tillfällig... Det var ju inte en tillfällig kris det där 2015, utan det är ju permakris. Mm. Den varar ju evigt, verkar som. Och det är ju det stora problemet. Därför är det ständigt aktuellt. En annan sak som vi har pratat om de senaste dagarna, det är ju att Socialdemokraterna, Vänstern och en del andra faktiskt har blivit allt mer öppna med att vi behöver mer invandring. Mm. Anders Lindberg tog vi som exempel där senast. Jag vill att vi ska titta på en annan person. Och det är Anna Ardin. Mm. Vad tänker ni på när jag säger Anna Ardin? Jag vet inte, jag tänker ju på den här prästen som angav, men vad heter hon? Som angav Assange. Det är hon. Det är hon. Mm. Ja, hon är nu, är hon diakon, ja. Just det. Mm-hmm. Ja, det är vad jag tänker på. I den här ekumenia kyrkan. Mm. Ja, den ja. Satanskyrkan även kallad. Ja, jag äter våfflor hos dem. Ja. Var det fel av mig? Ja, du är besatt. De har lite demon i varje våffla. Mm. Det var ju hon som fungerade honungsfälla åt Julian Assange, mm, så att USA kunde gripa honom och nu hålla honom fängslad i Storbritannien under väldigt omänskliga förhållanden. Hon falskeligen anmälde honom för våldtäkt. Mm. Ja, han har inte dömts för detta, såklart. Och hon kommer på det. Ni vet den historien. Men det är Anna Ardin i alla fall. Och hon är ju då sosse, eller åtminstone tidigare sosse. Nu är hon mest engagerad i den här antikristna kyrkan då. Men hon skriver så här. Jag tycker det är intressant bara hur hon skriver på Twitter. Mm. För det är då en skärmdump ifrån en artikel där det står: Andersson, vi ska inte bo i etniska enklaver i Sverige. Mm. Och då svarar Anna Ardin så här: om vi ska ta detta på allvar så behövs mer invandring. Många bostadsområden är idag enetnicitetsområden. De fattiga förorterna är inte det. Mm. Det hon säger här är att när hon tänker då på etniska enklaver, då menar hon där det bor många svenskar nu. Mm. De här måste ju slås sönder. Mm. Att och hon vet ju mycket väl att det som Andersson och andra talar om är de människor som segregerar sig från majoritetssamhället. Mm. Mm. Men det här är att dra det till sin spets. Också den idén som Magdalena Andersson och andra integrationsförespråkare talar om. Då är det, okej, men då kan vi inte ha etniskt svenska områden. För det är ju också etniska enklaver. Och eftersom att alla som bor här är svenskar och ska blandas och gå upp i den här stora mångkulturella lyckan tillsammans, så kan vi inte ha områden där det bor väldigt liten del svarta och så vidare. Mm. Och det här är ju det argument man använder för tvångsintegration av svenska barn i skolor. Aha, här är ett område med en skola med många etniskt svenska elever. Låt oss. Och här har vi en skola med väldigt många somalier och araber. Och det går väldigt dåligt för somalierna och araberna här. Så vi flyttar hälften av dem in i den svenska skolan. Och så vidare. Och då kan vi bara titta på andra platser där det här har skett. Till exempel 50-60-talet i USA där man tvångsintegrerade, tvångssammanförde människor. När du
efter inbördeskriget såg till att liksom, ändra på lagarna i sydstaterna, även i Sydafrika. Det vi ser är att det som är fina ordnade samhällen alltid havererar, blir brottsbelastade. Kriminalitet, droger och missbruk och elände i spåret av den här typen av folkvandringar, vad vi ska kalla det för. Och det kommer hända precis samma sak här då, såklart. Men det är ju mycket värre det hon säger. Alltså, det folk gör naturligt, det är ju att segregera sig uppenbarligen. Mm. Till och med när svenska staten försöker få motsatsen att ske, så segregerar sig alla samhällsklasser, folk, etniciteter, allt vad de har för olika grupper. Men hon säger att det ska slås sönder. Mm. Det känner vi igen från all form av socialism. Mm. Det är kommunismens idé, bara se till att blanda dem överallt. Det var ju Sovjetunionens liksom, idé, kolla Baltikum, hur de behandlades, eller tyskarna, alltså folktyskarna som bodde i då rysk-okkuperade områden. Man liksom förbjuder språk, förbjuder man att gifta sig inom den ena gruppen och så vidare. Slå sönder de etniska grupperna. Det här är precis som du säger, det är grunden i liksom socialismen, är att slå sönder alla andra typer av gemenskaper. Och jag bara säger det, nu så hittar jag inte nyheten tyvärr, men det var precis innan vi gick på som jag såg det. Men det var ju att man då skulle ha nu fattat beslut om att så kallade flyktingar inte överhuvudtaget ska ha något självbestämmande i vart de hamnar, utan att de ska placeras på center och sen då placeras ut. Och det här är ju då så som Sverigevänner börjar jubla och titta, nu tar man in hårdhandskarna, vilket är fullständigt felaktigt, för att det som kommer hända är att man tvångsintegreras i hela Sveriges bredd och längd. Mm. Att ta bort EBO heter det, va? Ja. Det är ju det som har räddat oss, att de så har kunnat flytta till sina områden. Kan de inte det längre? Nej. Och det här är precis som när den här typen av människor pratar om att men nu måste andra i Europa ta sitt ansvar. Mm. För det man säger där i det exemplet som du tar i Sverige, det man säger, det ska inte få finnas några svenska områden kvar längre. Alla områden ska mångkulturaliseras. Och om man parar på Europanivå, det ska inte få finnas några europeiska länder kvar. Mm. Alla länder ska bli mångkulturella globo-homoländer. Så att det är egentligen det värsta, det bästa. Alltså om man måste välja på de två, så är det bättre att säga att alla ska komma till Frankrike. Ja, men det är bättre, för då räddar man åtminstone resten av länderna. Ja. Och sen får vi liksom leva utan baguetter. Ja, det är så. Det är allra bästa att säga att de ska inte komma överhuvudtaget. Men... Nej, men det är att tro inte att liksom, tro inte att den nuvarande regeringen sitter på några lösningar. De är helt ointresserade av att lösa problemet på riktigt. Mm. Men låt oss då titta på det här 10-minuters programmet ifrån Utbildningsradion, som alltså används som utbildningsmaterial i svenska gymnasieskolan. Och vi ska titta lite på det material som lärarna får sen för diskussioner och sånt, precis som vi gjorde i torsdags. Och vi kör precis som i torsdags då, vi kollar ungefär 2 minuter. Så får vi ha papper och penna här och skriva ner, för vi kan inte stanna hela tiden, för att ni vet ju hur mycket jag pratar annars. Då kör vi igång. Jag rekommenderar återigen videoversionen för er som... Basically, I came here to Greece by boat, as everybody else. It's dark, you know, like we were around 55 people in a small boat. You can't not even fit 10 people in there. So that's the most scary experience in my life I have ever had, ever. We had like huge, like screaming, argue each other. People had to throw their stuff, like suitcase or like backpack. So they had to throw it because the water goes inside the boat, which is makes it heavy more. So either you die or you lose everything. Also had hope that they're gonna open it, but in the end they close it completely. We slept like a week outside of camp in Chios. They didn't really expect us.
So they said we have no space for you, so we had to sleep on the beach. The first 3 days we got some kind of help from small volunteers, like they bring us some food, and then the other 3 days without food completely. 3 days without any food. We have no money, no space to stay, so we don't even speak the languages. Så där, då har man satt tonen till en början. För det är väl det som man framförallt kan ta med sig från de första 2 minuterna. Återigen, det här visas då för gymnasieelever i svenska skolan. Alltså musiken, än så länge, ska man känna sympati för den här killen eller ska han liksom bara ses som en... Det är ju en trevlig ung man. Han ser anständig ut, han ser väldigt sympatisk ut, han verkar jättesympatisk, han... Verkar ha gått igenom ganska hemska saker uppenbarligen som ändå inte har gjort honom till ett liksom ociviliserat monster. Ja, han kör bil, han har solglasögon, han klär sig bättre än mig, fan ta mig. och så vidare. Det här är en fantastisk ung människa som jag tror de flesta skulle kunna känna så här, skitsamma om han är här och IT-ingenjör va. Han ser nästan ut som en grek. Är i princip en grek. Är i princip alltså, en Grekland, så jag vet det också, Grekland och Syrien har ju liksom, det har ju varit lite samma land då och då liksom. Så att det är så man har lagt upp det och man lyckas såklart. Ja, inte bara det att det ser sympatiskt ut, utan det är lite löjligt. Han är uppenbarligen medelklass. Mm. Han talar flytande engelska, bra ord och han behärskar mediet och konfrontationen och kan förklara bra, även om det är tillrättalagt givetvis. Så det blir lite löjeväckande. Man får inte reda varför drog du för 17 när du var 17, antagligen för att slippa militärtjänsten i Syrien då. Vad har du gjort nu? Du är ju säkert 27. Vad har du gjort i 10 år? Tog det så lång tid innan du kom över gränsen? Vadå? Kriget har inte varit i 10 år eller? Var är följdfrågorna? Ja. Utan får bara lägga ut den här texten som vi alla ska höra. Sen så det här med musiken och så, det hör ju till. Det får man ta, även om det är till för att väcka känslor och så. Men så är väl alla dokumentärer. Ja, fast det är inte dokumentär här. Det här är utbildningsmaterial. Ja, men även utbildningsmaterial har ju sånt i sig. Det får men då man har man ju uppenbarligen, då handlar det inte om utbildning utan om propaganda. Ja, det är klart. Det är det också givetvis. Men det får man ta med en nypa salt tycker jag. Jag tänker också att saken är den att han är flykting. Nej. Alltså, nej. Jag vet inte. Skådespelare. Vi vet ju inte ens. Nej, det är klart vi inte vet. Jag vill bara poängtera också för att det han då angriper här, det är att det inte att de var tvungna att sova på stranden, att det inte fanns rum till dem och så fick de inte mat. Men så här, som att det är vårt jävla ansvar att ge, alltså vårt som europeer, vårt ansvar att ge honom ett hem och mat. För att han bara, nu har jag kommit till en båt över hit så här. Det är så att gå och bara bryta sig in hos någon så här. Nu är jag i din lägenhet så nu måste du ge mig en säng och mat. Annars är det ju väldigt taskigt av dig. Men det har vi ju uppfostrats till. Man hjälper dem som har det svårare än sig själv. Och han har lärt sig att i Europa hjälper man dem som har det svårare än sig själv. Så det är en grundinställning. De anser sig ha rätt till den europeiska standarden, civilisationen, maten, allt. Det där undrar jag om. Jag tror tanken är att det här är regisserat. Så att vi ska känna sympati. Oj, ja, det är så att vara flykting. Det är att vara i den här hemska båten med 50% chans att man drunknar. Och att man får ligga på stranden några dagar och sova utan mat och så vidare. Jag tror att det är snarare regisserat än att han förväntar sig att han ska få tårtor och en god drink. Vet ju de förväntar sig att få ligga. Vi har ju för fan... Men det finns nog som gör, men det tror jag att han gör, för han är ju ekonomisk flykting. Men jag bara tänker så att om jag tar en båt över havet, vi säger att jag tar Viking Line till Helsingfors. Jag tar ju med mig pengar eller mat eller någonting för att kunna överleva där. Jag går inte av i Helsingfors och bara, får du stänga mat till mig? Hur fräck är man som människa? Om man bara tror att bara för att man tar sig in i ett land så ska det folket försörja dig. Men om du har fått flygblad där det står att om du kommer hit så kommer de ge dig mat. Du har rätt till det. Det som George Soros organisation har gett ut. De här människorna har ju lockats hit med löften om kvinnor, arbete, mat, husrum. Alltså, förstår man inte detta? Det är vad de får höra. Det är det som sänds ut. Det är det de får i sina mobiltelefoner. Det är flygbladen de får. Det är människor som åker dit och purrar dem till att göra detta.
De kommer ju bara hit för att få det de tror att de har rätt till enligt all information de har fått. Titta på de hemsidorna som finns. Fan, så kommer man till Finland och bara ska ha sin mat och så kommer de med en sån här jävla morotslåda. Ja, men det är därför det har blivit, när man har sett när de här då har kommit till ställen och bara, men vad är det här för ställe? Ja, just det. De är ju på riktigt upprörda, ja, men som de så här kom, det var något gammalt hotell i skogen i Värmland eller vad det var. Ja, de fick panik och började bråka. Ja, här vill inte vi bo. Det finns inga nattklubbar, ingenting. De trodde inte att det var så det skulle bli. Men det är ju en sak, men i det här utbildningsmaterialet där tror jag det handlar, där tror jag det är mycket mer regisserat. Sen är det helt sant det ni säger, att de förväntar sig många, men här tror jag att de vill ge en annan bild, mer om att det är jobbigt och svårt att vara flykting. Ja, jo, såklart. 2015 kom över 1 miljon människor till Europa för att söka asyl. Orsakerna var flera, men framförallt kriget i Syrien gjorde att många var tvungna att fly. De flesta kom över Medelhavet till Grekland och Italien och fortsatte upp genom Europa. Tonight the leaders of Germany, Italy and France are calling on all 28 EU nations to take in their quote fair share of refugees. EU:s samarbete kring flyktingpolitiken kallas för Dublinförordningen. Syftet med den är att fastställa vilken stat som är ansvarig för en flyktings asylansökan. Principen för Dublinförordningen är att man ska söka asyl i det land man anländer till först inom EU. Då sattes ju principerna om vem som ska vara ansvarig för en asylansökan ställdes på sin spets. Och sen när det då kom så pass många människor så fanns inte resurser och kanske inte heller planeringen eller koordinationen för att kunna ta hand om människor på ett värdigt sätt. So now we are going to Lavrio camps. There's 3 camps there. It's about total 500 people lives there. Most of them they have claimed asylum here in Greece. And there's every day like new people arrival. Now it's getting hard because the camps is small. It's only, you know, like enough for this number. And now it's new arrival every single day. Okej, nu har vi tagit oss fram till flyktinglägret, så då ska vi få se lite att det är snart då. Jag vill bara säga det, att det är intressant i 2019 och han säger att det kommer nya varje dag. Det är alltså det har inte slutat. Kan vi bara konstatera sedan 2015 och framåt. Det har inte varit något uppehåll. Det var att Rännilen, eller ja, ska man säga då, slussportarna kanske bromsade lite grann, men det kommer nya varje dag som man säger. Och sen måste jag bara liksom följa på där det du sa förra gången, Dan, värdigt. Alltså vem har sagt att det måste vara värdigt? Vem har sagt att, alltså det, återigen, det handlar om att ge oss skulden, att vi har varit dåliga, så här, vi skulle ha gett dem mer, vi skulle haft mer förberedelse för att ta hand om hundratusentals, miljontals människor. Bu, dåligt Sverige, dåligt Europa. Det är vad de säger, det är fräckt. Ja. Mm. Vem var den där statsvetaren som dök upp där? Hette juristen och sånt. Stod det Stern? Stern, ingen aning. Stern. Sternligan känner jag det då. Det måste inte vara det, men det är roligt som det är. Roliga, ja, det är det, ja. Men nu måste jag ju faktiskt hålla med om musiken här. Alltså nu, när det är så här dokumentär, då brukar det vara lite i början så här, och sen så brukar det bli mer sakligt och så är det bara lätt bakgrundsljud möjligtvis. Men nu var det ännu mer så här, det var ju fruktansvärt musiken till det där, och givetvis alla bilder på barn. Mm. Ja. För att man ska känna sympati och tro att det är de som kommer framförallt, barnfamiljer. Vi ser bara det här, vi har stannat nu, så är det då från det här flyktinglägret. Mm. Vad är det vi ser i bild då? Ja, det är ett barn. En liten ficka. Ja, det är som sagt, jag menar, man har ju valt. Mm. Man valde ju klippbilderna. Jag har aldrig sett så många barn och kvinnor. Nej. Hela ditt liv. Som på det där, måste jag säga. Nej. Lili Elbachlöna, kör bara. Jag smänner du hos oss, såhär. EUs migrationspolitik bygger framförallt på EUs funktionsfördrag och har ju då som uppgift att fördela asylsökande, eller snarare att tala om vilket land som är ansvarigt. Och då, när det kom så väldigt många till framförallt Italien och Grekland, då bröts de här systemen samman. People get stuck in Greece. The flow into Greece is much, much higher than the flow out of Greece into other European countries. Länder införde i ökande takt interna gränser eller gränskontroller som tvingade människor mer
mer att stanna i länderna i syd. Och då skapas det en stor koncentration av människor, exempelvis i läger, för man kommer inte längre. While European leaders argue over what to do, hundreds in Hungary are spending another cold night on the concrete in limbo. Grekland var den var. Jag vill inte åka till Europa eller lämna Syrien. Jag har fått uppehållstillstånd men väntar på passet. Sen vill jag lämna Grekland. Här finns ingen framtid. There are a lot of people on the streets. There are a lot of people living in substandard places and some of the camps are not in very good condition. طبعا المساعدات عم تيجي يكون كافية تغطي حاجات الكامب والعائلات جمعا ولا في عالم ناقص. Let long meaning för sig det. Enter. Nej, det är alltid brist på mat, tvättmedel. من أكل توصل على وأندرا في النهاية غسيل كل شيء يعني في نواقص كثير يعني. Alltså, mänskliga rättigheter gäller ju alla människor oavsett var man befinner sig. Grundläggande rättigheter som yttrandefrihet, rätten att inte utsättas för inhuman behandling, rätten till mat, rätten till hälsa. Allting sånt gäller ju även migranter. Ja, det känns som att jag är en repig skiva nu. Ja. Men de där klippbilderna var nog ännu mer extrema. Ja, visst var de det. Det var bara på barn. Mm. Och sen märkte vi hur de här kostymklädda då, vita manliga europeiska ledarna, då fick vi den här lite hemskare musiken. Så fort de kom in så var det så här... Så var det konspirationsmusik. Det gillade man inte. Nej. Det är så oerhört tydlig propaganda. För oss är det lätt att se det, för många. Ja. Men tänk dig där som 16-17-åringar på gymnasiet. Mm. Och det kommer ju här... från två auktoriteter, alltså från läraren och från utbildningsradion. Mm. Så det är liksom, det här ska vara sanning. Liksom. Men allting är ju fel. Allt de säger är fel. För om du är flykting, då är du ett gränsfall, eller hur? Det är inte så att du kommer till Grekland och då ska du vara medborgare i ett annat land plötsligt. Nej. Det är ju det som förväntas. Det är det de säger att det ska vara. Det är det propagandan går ut på. Men det är det ju inte. Är du flykting, ja då kanske du bor i flyktingläger i ett par, tre år rent av. Och då till och med mänskliga rättigheter är lite på gränszonen där också. Och det är därför det är som det är i flyktingläger. Mm. Vi hade ju den här herren som sa också att så fort han har fått sitt pass så ska han vidare, vill inte han vara kvar i Grekland. Nej. För här finns ingen framtid, nej, säger han. Det är för, det är lite dåligt. Alltså är han inte flykting. Han, det är inte så att han flyr för att rädda sitt liv undan bomber. För det är så, när folk hör flykting, det är det de tror att det handlar om då. Ja, ja. Utan här är det någon som söker en bättre framtid. Mm. Det är därför det var så... Jag vet inte hur det blev här, men i Tyskland då blev det blev ju norm att man ska säga flyschling hela tiden för en migrant. Och det var ju så bedrägligt. Försökte jag säga till folk, men hur ska man annars kalla det? Ja, precis. Och det är som i Sverige när de pratade, som vi pratade igår om illegal invandring, de säger papperslösa flyktingar. Ja. Men vänta, de har ju fått avslag på sin asylansökan. De har alltså inte flyktingskäl. Mm. Jag tycker också det är viktigt, och det är lite utanför samtalet kanske så sätt, men det är en väldigt viktig sak för oss tycker jag, det är att alltid påtala att det inte finns mänskliga rättigheter. Det finns inga rättigheter. Det finns inga rättigheter. Det finns det som du, ditt folk, din familj, din far, din mor, din bror lyckas upprätthålla. Det är det enda som finns. Ingenting annat. Att förvänta sig någonting. Att förvänta sig... Jag tycker det är jättefint skrivet i amerikanska konstitutionen. Rätten till lycka och glädje och fan och allt. Visst, det är en jättefin tanke, men det är inte sant. Det är ett samhälle som kan komma överens om att vi ska upprätthålla detta. Men det finns inga rättigheter. Däremot finns det skyldigheter. Det är det enda du har. Och det måste vi som folk och som ras och som nationer förstå. Men man märker ju när man pratar med människor, de är ju så uppfyllda av detta med rättigheter. De har rätt till så mycket, och det måste man liksom slå ur dem helt enkelt. Ja, jag ser, som Martin tar upp här i chatten också, att reporten sa det ju just att de var tvungna att fly för sina liv, agendan. Och det är just det där också. Det är det som reporten påstår. De var tvungna att fly för sina liv. Men sen säger då herr Ahmed eller vad han hette, att ja, så fort jag får mitt pass, då tänker jag inte stanna i Grekland. För här finns ingen framtid. Nej.
Men du flydde ju för ditt liv. Mm. Det är klart att det finns en framtid i Grekland. Det bor ju miljoner greker där som går och jobbar varje dag. Betalar kanske inte skatt och sånt. Det gör man inte i Grekland. Och bygger sig en framtid där. Ja. Det är klart att det finns en framtid i Grekland om du vill. Om du lever ju i alla fall. Ja, men du kanske inte kan få lika mycket bidrag. Du kanske inte kan få liksom leva på det sätt som du kan göra i Tyskland eller Sverige om du stannar i Grekland. Det kanske kräver att du tar det i ordentligt. Kan vara det som är skillnaden. Mm. Kolla vidare. Och det innebär ju att de personer som befinner sig i de här lägrena har också rätt till sjukvård, har skola, till utbildning, har rätt till en bostad på ett rimligt sätt. Rätten till vatten, grundläggande mänsklig rättighet, drägliga sanitetsförhållanden. Men en rättighet betyder ingenting om den inte också kan utkrävas, om den inte också faktiskt finns i praktiken. Och det är där det fallerar i de här lägren. Europe means humanity. It doesn't mean just Greece. Like, it doesn't mean like just Greece. It means all Europe should help, because Greece also can't do everything for them, you know. But he's saying there's no future actually. There's no dreams again when they are in the rubbish. I, in general, think that governments are helping up to a point, but not as much as they should. So what they have done is that they have expected private organizations, charities, to come up and take up the slack. But that is not enough. Både EU som institution och den grekiska staten skulle naturligtvis kunna göra mer för dessa personer. Och det handlar ju också om ekonomisk solidaritet, att man ska bidra mellan varandra. Och den ökande fientligheten mot migranter som växer runt om i Europa, som får fäste i olika regeringar, bidrar ju då till att viljan att genomföra en gemensam politik som innebär både skyldigheter och rättigheter för de olika staterna minskar. Man måste ta var och en sin rättvisa del av ansvaret för de som kommer. EU kan leverera när det gäller allt ifrån kemikalier till natur, till säkerhetsfrågor, allt sånt. Men vi kan inte leverera när det gäller någonting så basalt som hur vi ska ta emot och göra asylprövningar för de som av olika skäl har sökt sig till EU. Jag beklagar det. Cecilia, det var länge sedan jag hörde från henne. Ja, hon är aktiv fortfarande. Jag tror det, men det var väl inte... Jag vet faktiskt inte hur det gick för henne där, men... Notera här då fröken Stern, hennes... vad hon säger där om solidaritet, att vi kan göra mycket mer, och det handlar om solidaritet, ett positivt värdeladdat ord i Sverige. Solidaritet, det är ju liksom, det är något av det finaste en människa kan visa. Vad är motsatsen då? Vad var det som stod emot solidaritet? Fientlighet. Ett starkt negativt laddat ord. Alltså, om du inte anser att vi ska ge mer pengar, göra mer för de här araberna och afrikanerna som kommer till Sverige, om du inte tycker att vi ska visa mer solidaritet, då står det för fientlighet. Precis. Jag vill bara ta, Jonas skriver i chatten som rullar här medan vi sänder, att finns det inte någon form av respekten då man kan känna inför en far som vill ta sina barn till något bättre, en bättre framtid? Detta är bortom liksom, bortom för regler, mer far till far. Absolut, jag känner det definitivt. Står det mellan hans familj och min familj, då ska hans familj bort. Det är det jag måste landa i. Jag förstår det, men blir det en situation där det hotar min, då ska den familjen, hans barn, hans fru, hans mor, hans syskon, ska bort. Bort! För de hotar det som är mitt. Jag kan ha respekt för dem, medan jag driver ut han och hans familj från mitt land. Men det är ju väl ingen som tycker att det är konstigt att människor från det som Donald Trump hade kallat för skithålsländer söker sig till Europa eller Nordamerika, och liksom länder som har starkare ekonomi och byggt upp ett mer fungerande samhälle och så vidare. Det är inte konstigt att de söker sig hit. Det är snarare förståeligt på många sätt. Men det betyder ju inte att det därmed blir vårt ansvar och vår plikt att ge de här människorna mat och husrum.
Utan vi har ju framförallt, vi våra stater, framförallt en plikt gentemot vår egen befolkning och vårt eget folk. Ja, vi måste och det är det man måste utgå ifrån. Ja. Vi måste härda våra hjärtan. Ja, det måste vi göra, definitivt. Framförallt måste vi slå sönder den här störda bilden som den här, det här propagandaprogrammet vill lyfta fram. Han säger att Europa betyder medmänsklighet. Men vad är det? Det är ju bara, det är givetvis en manusskribent som har skrivit det och sagt att det ska du säga nu. För så, ingen skulle uttala det på det sättet. Och om han är ute efter en framtid, då är det inte medmänsklighet han söker, utan han söker ju det som kan gynna honom för att få den här framtiden, givetvis. Och för det andra så märks det också att det handlar hela tiden om att nej, man ska inte stanna i Grekland. Det är också regisserat i den här utbildningsmaterialet. Nej, då ska inte, om de ska stanna i Grekland, var ska de hamna då? I Sverige till exempel. Mm. Det är ju det går ut på programmet. Mm. Det är ju helt fruktansvärt. Hårresande. Mm. Vi tar och kollar vidare. One of the major problems right now is that the winter is coming. That people are on the street. And that they need clothes. As you, what you see behind me is all winter clothes to be taken to northern Greece. Another problem is that up to a point, we've become all news. The refugee problem has been in the news for a long time. Other stuff takes precedence now. So the donations and the help and the focus from various groups has decreased. In 2016, it was in social media a lot, on TV, but now it's down. There's nobody comes again for filming, and more people to know about this kind of camps, because most of the people actually, you can see there, it's like for tourist area, so people don't really know. It's 10 meters away, there's people, you know, are starving, you know, they don't really know that. I think that we have a long way to go. But it's a situation that we could find solutions for. We need to find ways of making people self-sufficient, of helping them find things to do. And I think we have to plan thinking that this is going to go for a long time. They're not going to disappear because they cannot go back home. Det pågår fortfarande krig i Syrien. Det pågår fortfarande ett antal konflikter. Det är fortfarande klimatflyktingar från många länder och det kommer inte bli en mindre fråga. Och de regler som införs och de olika avtal som görs för att avskräcka människor från att komma eller fördela ansvaret tycks ju inte fungera. Och då blir det väl kanske i slutändan en moralisk fråga. Ska vi hjälpa eller ska vi inte? Ska vi dela med oss eller ska vi inte? Ska vi vara solidariska? Ja, men ett balanserat reportage för ja, utbildningen. Verkligen. Verkligen. Jag skulle vilja ta en sak här. Jag insåg det nu. Jag har säkert tänkt på det flera gånger, men jag insåg det. Det är många som har angripit, som sagt, flyktingarna. Det har skett våldsdåd och människor har liksom visat sitt hat och sin ilska mot de människorna som har kommit hit. Vi pratade om det där precis i förra pausen där. Att man kan ändå förstå många av dem. Så därför insåg jag en sak. Det är den här kärringen. Hjälporganisationerna, volontärerna. Det är dit man ska rikta avskyn, hatet, allt det här man har inom sig. Om de där lagren i Grekland, låt oss säga att de där lagren hade brunnit ner för att någon hade bränt upp dem. Om de där människorna hade blivit liksom fysiskt bortförda och sagt att ni ska inte hålla på att hjälpa de här. Om hela den delen, alla de här som samlas på städerna i Sverige och så här, åh, hjälp de här. Om de hade fått känna på. Om de hade fått liksom vreden, och jag menar absolut inte att man ska göra olagliga saker, men till exempel att vara väldigt nära om att säga att ni är avskum, ni förtjänar att brinna, att väldigt tydligt visa vad man tycker, då hade hela strukturen för att kunna göra det som görs försvunnit. Och staten hade stått där med någon halv missyr och inte kunnat göra mycket alls. Vi har riktat i mångt och mycket vreden och hatet och avskyn åt helt fel håll. Mm. Ja, nej, och dessutom beslutsfattarna såklart. Självfallet, absolut.
återigen, som sagt, det är inte konstigt att folk söker sig till Europa, framförallt inte när det uppenbarligen bär frukt. Mm. Man får ju komma in, man får det man vill ha och så vidare i stora delar. Mm. Så att det är inte alls underligt. Men det här, jag undrar liksom, för jag tänker nu, det här är alltså ett utbildningsmaterial om hur EU fungerar. Mm. Och nu skulle man prata om EUs asylpolitik. Vad hade den här äldre kvinnan från hjälporganisationen, hennes tal om att ja, men nu får vi inte visa mycket uppmärksamhet och pengar och sådär. Mm. Vad har det med det att göra? På vilket sätt är det liksom statsvetenskap eller så? Och sådär. Och sen slutar det då med att fröken Sten får sitta och prata om, ska vi dela med oss eller inte? Det blir en moralisk fråga. Mm. Ska vi vara solidariska? Pling, plong, pling, plong, pling, plong. Och så är det slut. Ja, ja. Men där har vi ju grejen. Återigen, ni måste ju märkt det, att de sa att återvända, det är inte någonting vi ska ens arbeta för. De kan inte återvända. Alltså, och sen en bild på en explosion. Ja, precis. Och så det pågår krig fortfarande. Så här. Och det är så himla patetiskt. För ja, det pågår krig där. Men det finns dels stora delar av Syrien som är säkra. Ja. Alltså, jag hade vänner, jag kunde tyvärr inte följa med på den resan, som var i Damaskus för några år sedan, inbjudna av vänner i Syrien, politiska vänner, var nere där och liksom var på nattklubb och var på, du vet, det går att leva världens liv i Damaskus. Ja visst. Och liksom, så här, finns det ju många andra ställen också i Syrien, både på landsbygd och i städer, som är hur lugna som helst. Men du hörde ju också vad tanten sa, och det här tycker jag är väldigt betecknande för de människorna som kommer hit. De sa, vi måste ge dem något att göra, vi måste ge dem jobb. Ja. För att de som är kvar i Syrien, de skaffar sig jobb. De är ju driftiga, men det som kommer hit är ju den människotypen som då inte alls har något intresse av att skaffa sig jobb. Jag vill inte ens att vi ska skaffa jobb åt våra egna. Jag tycker att det är upp till var och en, svensk, dansk, norsk, att skaffa sig en tillvaro, att visa framfötterna, att så här, men jag tar ansvar för mitt liv. Tar du inte ansvar för ditt liv? Gå och dränk dig. Ja, men inte bara det. Men det är väl alldeles självklart att de kanske inte får jobb. För man får ju jobb i sitt eget land. För där vet man hur man gör. Och det gör man inte utomlands. Det är så det funkar. Och det, men de vill aldrig etablera en bild av vad verkligheten är. Utan de vill alltid bara måla upp att ja, men vi måste göra det här. Vi måste återkomma det här. Jag måste säga, jag är lite chockerad att inte någon sa just där i slutet, vi måste få slut på det där kriget så att folk kan återvända, utan bara motsatsen. Jag vill bara läsa igenom de frågorna som sen då lärare uppmanas att få eleverna diskutera. Mm. Kan vi svara också på frågorna kanske? Okay. Varför är det så svårt för EU att ha en fungerande asylpolitik? För att det är dumma vita män framförallt som styr. Och sen då, vad innebär Dublinförordningen? Vad anser ni om det systemet? Det är en bra fråga. Mm. Alltså det tycker jag, det är okej, då ska man förstå vad Dublinförordningen är och sen ha en åsikt om det. Inga konstigheter. Bör alla medlemsstater ta lika stort ansvar för flyktingmottagandet? Diskutera till exempel utifrån ekonomiska och geografiska aspekter. Nästa fråga är, vad borde EU göra för att undvika att många flyktingar fastnar i till exempel Grekland? Skicka tillbaka det. Ja, alltså stänga gränserna ut. Nej, men det är ju ledande frågor. Ja. Men de är ju självklara. Ja. De måste ju trots allt ställas. Punkt 5. Vad innebär ekonomisk solidaritet? Punkt 6. Hur påverkar den ökande främlingsfientligheten EU-samarbetet? 7. Ett annat problem är att vi till viss del har blivit gamla nyheter, berättar hjälparbetaren i Grekland. Vad menar hon med det? 8. Vilket ansvar har medier i dessa frågor? 9. Klimatflyktingar tros vara en kommande utmaning för EUs flyktingmottagande. Hur tänker ni att EU kan bli bättre förberedda inför flyktingströmmar? Och 10. Diskutera EUs flyktingpolitik utifrån moraliska aspekter. Såklart, känslor. Hur mår man? Jag tycker också att det är fascinerande återigen. Jag vill bara återknyta till det. Att jag lärde mig ingenting om EUs flyktingpolitik. Alltså institutionerna, myndigheterna, Dublinförordningen nämndes att man ska söka asyl i första. Det var det enda som nämndes. Jag lärde mig ingenting. Jag vill ändå gå till fördjupningen här. För att jag vill att ni ska höra, man ska skriva två olika, eller man ska välja utav de här perspektiven. Mm. Och så vill jag att ni lyssnar på ordval. Mm. Då kan man välja att antingen då skriva en insändare eller debattartikel som så här. Föreställ dig att du är EU-parlamentariker som är kritisk mot EUs asylpolitik. Skriv en argumenterande text i form av en debattartikel där du använder det begreppen i listan ovan. Alltså återigen, kritisk mot EUs asylpolitik behöver inte vara att du vill ha stoppad invandring. Sen så nästa då.
Föreställ dig att du är en sönderarbetad hjälparbetare på en flyktingförläggning i södra Europa. Mm. Europa med litet E. Mm. Mm. Skriv en argumenterande text i form av en insändare till en tidning där du använder dig av begreppen i listan ovan. Mm. Men var kom sönderarbetare in där? Ska man få, då ska man plötsligt få sympati för den. Ja. Tänk om du är, varför är du inte en sönderarbetad ungersk EU-parlamentariker som försöker hålla det här stånget. Han har liksom en träbit och försöker rädda Titanic. Varför skriver de inte det? Tänk dig att du är en sönderarbetad nazist. Ja. Herregud, det är så dumt som att jag tror att det är sant. Alltså. Mm. Riv det i bitar för guds skull. Ja, så ser i alla fall utbildningsmaterialet för svenska gymnasieskolan ut i det där. Nu är det ju fyra år gammalt, ja. Men jag tror faktiskt att det är ännu sämre idag. Jag tror att när jag gick i skolan så såg vi utbildningsmaterial som var 40 år gammalt. Det här skitbra, ja. Man måste försöka till det här. Vi hade ju så här geografiböcker 97 där Sovjetunionen fortfarande var med så där liksom. De som gjorde det här för fyra år sedan. Kanske sitter på ett departement idag. Är någon sekreterare. Det är det här som gör att det kan fortsätta. Ja. Det är det här. Generation efter generation efter generation som matar ut den här typen av... För det är idioter. Alltså den som lär sig det här kommer ut i världen är en idiot. Inte av egen förskyllad. Det är en idiot för att man har så att säga lärt sig detta. Och sen hamnar man på myndigheter, sitter som handläggare någonstans och det är det här du har fått i dig. Det är klart att du är värdelös. Mm. Låt oss lämna huvudämnet där och istället gå vidare på det andra segmentet, och det är ju för er som lyssnar eller tittar i efterhand, bara för dig som är stödprenumerant, så att om du vill ta del av hela programmet går du in på svegot.se/support, blir stödprenumerant och så får du tillgång till hela det här programmet och alla andra program i sin helhet i efterhand, för att vi ska köra hiss eller diss, och det här vill ni inte missa. Så att häng med in i värmen i del 2. Hiss eller